Tessinparken i Stockholm, Östermalm. Det är torsdag, klockan är kring klockan 17.00 den 5 augusti. Sensommaren har inträtt här i Stockholm. Ungefär 20 grader, fast det blåser lite kyligt. Förtjusande fontän faktiskt. De här fontänerna borde vara igång året runt tycker jag. En tjusig park. Sitter lite folk. Tar en rundsväng här. Många hundägare ute här, ser man. Hundarna tycker det är roligt att komma ut. Ser vi där borta. Vifta på svansen. Är det en hund som badar? Eller svalkar sig? Klart fint här. Vi har en uteservering till höger. Och en del folk som sitter ute och solar. Inspelat torsdag den 5 augusti 2021 året. The Garden här. Nu ska jag gå vidare till en kund på Hedins väg här. Tror jag heter. Där borta. En pensionär. Jag ska hjälpa med några saker. Klart slutet.